på er. Idag så är det dags för ny vlogg och jag kommer fortsätta att svetsa på min bil lite. Det kommer både vara min och Mattes bil i fokus i denna dagens vlogg. Men det jag tänkte berätta om min, det är då att jag ska fortsätta svetsa bakskärmarna. Det ser att jag har börjat kapa upp lite. Egentligen så ska jag ju kunna lägga på overfendersen direkt. Men för att jag ska kunna köra extra lågt så vill jag därav ha jag har slått upp insidan här då så att jag kan få den så låg som möjligt. Och det är ju lite roligt annars så sätta på overfenders utan att kapa upp blir lite tråkigt om jag sen sänker den och det tar in skärmarna. Därav så har jag då kapat upp, tagit en slägga här och så har jag bankat, bam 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 så. Och sen nu så har jag då kapat ut en plåt. Så att det ska inte vara ett hål här utan det ska bli en plåt som ersätter då istället. Och det jag har gjort är att jag har tagit det här arket här som ni ser. Sen så har jag bett någon hålla lite snällt på utsidan då. Och sen så har jag gått på insidan av bagageutrymmet in med handen här så. Och med det som håller på utsidan så tar jag en tuschpenna och så har jag ritat formen på hur jag vill ha plåten. Sen så har jag tagit ut den, kapat upp arket. Sen har jag provpassat den för att se hur det blev. Och jag tycker ändå det blev helt okej. Jag är inte en mästersvetsare så att jag ska ta det lite piano här och lägga lite småpunkter och se hur det blir. Förhoppningsvis så kommer det bli bra. Sen så ska jag ju förbereda den för lack. Så det är ju sådana småpillgrejer helt enkelt. Jag ska kapa upp på andra sidan med. Och sen så Mattes då. Matte är inte här just nu men jag kan ta och berätta att vi just nu håller på att förbereda inför elinstallation på bilen. Hänger lite kablage här som ni kan se. Som, ja men det är ju EGT-erna och det är spridare, det är tändspolar, det är vattenpumpen, ja lite allt möjligt som ska kopplas. Och då kommer vi använda oss av ett liknande sätt som vi gjorde på min, om ni kommer ihåg. För jag har ju gjort en snabbkoppling i torped. Tänkte jag ska visa för er som har glömt. Där nere ser ni att det sitter en snabbkoppling. Just nu sitter den inte ordentligt och den är inte i ordning gjord. Men principen är densamma. Och Matte kommer då ha den här på. Ding! Så har ni koppat upp en bit plåt. Och sen har han bort upp hålen så de motsvarar originalplattan som den satt. Så att så här någonting när han har fått den här lite i ordning. Den passar inte riktigt som den skulle. Så Matte håller på att fixa med det. Så jag tror nog det kan bli rätt så schysst det här. Så det kommer att bli vad vi håller på med i denna dagens vlogg. Så jag ska fortsätta kapa upp lite mer plåt, börja svetsa. Matte får väl komma hit snart så han kan vara lite svetsvakt med. Och sen får ni väl se hur det går. Så, då har jag då fixat med den andra plåten. Någorlunda i alla fall. Det jag behöver göra för att få till det ännu bättre, det ser det fortfarande att det slackar här. Och det jag behöver göra är att jag fortsätter banka upp plåten lite till, försöker så gott jag kan. Använt mig lite av den här släggan då, men jag har en större i garaget som jag tänkte använda mig av. Och det är bara att fortsätta banka upp den så det blir som på andra sidan. Men detta är då principen i alla fall, så då förstår ni vad jag menar. Det blir nog jättebra tror jag. Svetsen är numera tillbaka hos sin ägare så att det blir en liten break där och ska istället gå på Mattes el. Jag har fått grejer från Speeding som ligger här. Som jag tänkte visa er. Öppnat lite snabbt för att kolla men han har fått grejer till sin el då som vi ska börja koppla. Och just nu håller Mattias på att öppna upp där inne så att vi vet ungefär hur mycket längder vi behöver på Flying Lead-härvan. Var har du den någonstans? Där. Så här ser vi då Mattes el som vi ska börja fixa med. Eller jag vet inte riktigt vem av oss det blir. Det blir väl kanske jag till mestadels. Men det är ju fortfarande Mattes bil så han kommer ju vara involverad väldigt mycket i detta ändå. Visade er tidigare en platta som han har fixat som vi ska sätta in här. Mot torpeden så det kommer bli väldigt schysst. Detta är något som är väldigt roligt att göra själv för man kan vara väldigt kreativ och göra det precis som man själv vill. Nu har Matte köpt ett reläbox, eller en reläbox med även säkringar till som han köpt från Speeding. Så har vi då fått inkopplingen till relä- och säkringsboxen som han har klickat hem. Där ser man ju då vad det är bland annat det går till. Man kan välja extra relä och säkring men först och främst så kommer det gå till bränslepump som ni ser, fläkt, SU, startmotor, även säkring till tändning då. Och den är ju väldigt schysst
såklart är det ju roligt att göra det eget, men de här har gjort en så snygg lösning så att det blir liksom svårt att, vad ska man säga? Det blir svårt att konkurrera med en sån här fin säkring och reläbox. Så här ser ni då. Och då får vi ju en härva till. Här. Den är rätt så lång med. Så det finns ju hur mycket som helst att spela på. Så det blir väldigt spännande. Jag vet inte hur det har gått för dig. Ja. Vi behöver måtta nämligen för att se hur mycket längd vi behöver inne i kupén. Och sen då så att vi kan klippa. Och sen så kan vi faktiskt sitta hemma och göra det här. Ja. Ska jag hålla den här eller? Jag vet inte om det är lätt att skjuta in här på någon. Ja, jag tror det med. Så tar vi då och bara tar in det till Matte då. Han får ju ta emot inne i kupén. Så. Jag behöver inte mer så här. Nej. Och på så vis så genom att göra som vi gjorde här så kan ni se hur mycket vi har över. Ja, väldigt mycket. Så, ja, men det är bra. För då vet vi att vi har lite extra. Men som sagt, drar jag ut det här. Vi ser ju hur mycket som helst vi kan dra. Så att det är jättebra. För vi vill ju veta att vi har och erhåller längd ute. Så då ser vi, om vi går in här ska vi kika. Vi ser hur mycket vi fick. Som ni ser har jag fått in det nu. Ganska mycket längd här inne också har jag. Boxen kommer sitta här nere. Jag har ju en 20 cm till godo. Det är alltid bra att ha lite till godo. Så det vi tänkte visa er är hur den här relä- och säkringsboxen ska kopplas. Här får vi ut ett kontaktstycke och det är då motsvarande sitter till flying lead-härvan som vi har dragit in här. Där kommer ju då från boxen då så kopplar vi in strömmen då som ska gå och skickas in till relät. Den tar vi när det är dags helt enkelt. Och detta är ju kablar som man drar till bränslepump och sånt då. Och fläktar. Precis. Och detta är ju, har vi en extra tror jag. 12 volt då. 12 volt extra, sen har vi en till fan. Och sen har vi en till fuel pump. Så det drar man ju bara till det då. Precis. Och här ser vi det också till de mindre, det är ju till säkringarna då. Står det 12 volt batteri, fan står det där. Switch, ignition, det är när vi drar på tändning. Så vi säger att vi kopplar den till där när du vrider på nyckeln. Går sprutet igång då, så att det inte ligger med 12 volt när du har tändning av, om man säger. Det är ju därför man har det. Det blir nog bra det här. Lite finlir. Det blir kul. Har vi något mål på uppstart? Om en vecka. Om en vecka? Nej. Nej. Men kanske... Det är ju inte så jävla mycket kvar, alltså det är sprutet som ska kopplas in. Hela motorn är ju färdigbyggd med turbo. Ja, det är downpipen ska byggas om. Tryckrör. Så det är inte så mycket. Men nu har vi ju lagt tid på Nissan för att den ska starta. Och nu har den ju gjort det. Så att exteriören, ja, det måste fixas. Men vi har ju som sagt 2 bilar och vi vill ju visa er båda bilarna. Därav så blir det lite Supra-vlogg nu med. Så är det ju. Varför? Vill du ha kebab? Det är faktiskt tisdag idag och folk äter semlor, men i vår familj äter vi inte semlor, så då går vi och äter typ en liten kebab eller något. Eller förlåt, kebabpizza. Eller du vill ha din kebab med ris? Nej, jag ska ha kebabtallrik. Ska vi kolla upp om de är öppet nu? Ska vi klippa kablaget nu? Vi har ju hur mycket som helst att spela på. Så där kommer vi inte ha några problem. Annars kan man ju vara lite orolig och känna att fan, man vill ju inte att det ska bli för kort. Men det ser vi ju nu att det kommer det absolut inte vara. Jag fick inte klippa någon. Med röda mulor. Nej men nej, jag ska klippa. Kallar de mig röd så klipper jag. Det är för svag med vatten. Da. 1, 2, 3. Navelsträngen! Hur känns det då? Navelsträngen är klippt, Fasse. Det är bra.
Vi kommer köra givarna, typ EGT och sånt kommer vi köra på en, vad har du lagt dem? Ja. Ja, men det är jävligt schyssta grejer det här. Jag vet inte om alla vet hur såna här typer av kontakter funkar, men vi mountar dem direkt i den här plåten då. Du får visa lite mer hitåt. Jag ska se. Det vi gör nu är att vi kommer mounta fast donet då. Från ena sidan så. Så här kommer det vara. Ja, fast du kommer inte ha den där plattan där. Nej, den kommer sitta på insidan. Det är enda skillnaden. Men nu åker jag inte dra loss den. Men principen är väl att det ska gå ut så här då. Vi tar bara en halvan. Kommer vi göra. Vi har, du kan ju visa här. Vi kan ju väl berätta. De här små, som ni ser här, kommer jag köra till givare. EGTs, temp, oljetryck, vattentemp. Ja, givare helt enkelt. Och sen i de stora så kommer vi köra själva resterande motorelen då. Spridare och spolar, trigger och ja, allt annat. TPS och hela rubbet. Så det blir nog väldigt fint. Det blir ju i alla fall unikt och det är väl det vi gillar. Är det inte så? Jo. Så att vi tar hem de här två och så äter vi dem. Hur går det? Ja, just nu så går det framåt. I princip färdiga. Har kopplat till de här donen då. Det som återstår nu, det är väl egentligen alltså nu har man kopplat det för att få ut längderna och detta är det då som ska vara inne i kupén. Så att det är klart att man kan demontera detta igen och lägga krympslangar över det, men det finns lite olika teknik på hur man ska göra. Så jag tänkte jag lindar om det här eventuellt då, och sen så lägger jag nejning som man kallar det så fint. Typ en tråd av vax som man sammanbinder kablagen med så det blir så här stumt istället för att det ska vara flaxigt så här, så kan man neja då och då gör man det med en speciell teknik. Typ liknande en scoutknut då. Ganska simpelt. Ja, men det är det. Och sen så har vi gjort en bok. Hur vi har kopplat det då? Ja, så att vi vet vilken ledning som går till vilken port. Och det är nu vi börjar bestämma oss för vad du behöver och vad du vill ha i din bil. Det är i princip färdigkopplat. Sen är det stora då, så har vi då lite större grejer. Triggivare och spridare, tändspolar. Kamaxelgivare och sånt. Och på 2Z så finns det 2 stycken kamaxelgivare. En där fram på toppen och en där bak. Gentemot SR20 som bara hade en då. Och där har vi kollat lite med folk runt omkring. Och beslutet var väl att man behöver bara använda en. så att vi kör på en. Ja, det var allt för denna vloggen. Nu har vi fått se lite när vi kopplar el. Men innan vi säger för den här gången så tänker jag att vi ska åka ut och kolla vad Maritza har i sitt stora paket. Eller vad säger du om det? Ska vi göra det idag? Ja. Vad roligt. Fan. Ja, men ska vi åka nu direkt då? Yes. Ja. Börjar dra mot avsnittets slut, så därav så vill jag visa min nya Dash, eller ja, min gamla Dash som jag nu har flockat hos en polare då, kör en gammal Alfa som driftingbil. Så detta är vad han håller på med lite vid sidan om. Och är man intresserad av att flocka så kan man kontakta oss, så kan vi kolla upp med honom om han har tid. Jag tror det kommer bli en väldigt fin finish i bilen sen. Vad tror du? Ja, det blir nog snyggt. Sen då, moment of truth då. Vad är det här? Så bara, det är jättelätt. Men vi vet inte riktigt hur paketet är. Eftersom att det skulle tas hand med care här som jag visade er i förra avsnittet. Men man vet aldrig med fraktbolagen nu för tiden. Så vi öppnar då. Detta är jätteintressant. Hur länge har du väntat på det? Jag har väntat på det här paketet i typ 2 månader kanske. Jag beställde det i december och nu är det februari. Nej, mars till och med. Ja, fast du fick det i februari men du har inte öppnat det. Ja, men exakt ungefär 2 månader har det tagit. För
tillverkningsprocessen skedde när jag beställde. Det är ju något. Oh, what's this? Plast? Vad står det? Rear spoiler S14 D-Max. D-Max. Hoppas vi att den är vad jag tror att det är. Som ni kanske förstår så gillar jag och Mattias lite här outstanding grejer. Så jag har faktiskt valt att beställa denna i något annat än glasfiber. Kolfiber. Nej men vad kul! D-Max Wing. Den här har jag suktat efter ett tag. Åh vad fin. Jäklar vad snygg den var. Vad tror du? Riktigt jävla fet. Ja, den var riktigt nice. Åh. Ett till paket! S14 roof spoiler. Takvinge. Åh, vad nice. Ska vi se. Den var med kallfiber. Sicken kombo. Det kommer bli snyggt. Som vi gör så här. Takvinge. Och skuffvinge. Så den kommer ju sitta så här, ja. Just nu så håller batteriet på att dö i kameran, så jag antar att vi kommer göra en provpassning av det här i nästa avsnitt. Och förhoppningsvis så kommer vi ha hunnit lite vidare på Mattes el. Förhoppningsvis så är det färdigt. Men vi ska inte säga för mycket om det. Men då har ni ett litet smakprov då på vad som kommer nästa gång. Och då kommer vi även visa Mattes. Han har då också skaffat en spoiler bak i kolfiber. Så jag tänkte vi visar den då också. Så vi tackar så jättemycket för idag. Och glöm inte att subscriba, likea och kommentera på kanalen. Vi syns nästa söndag.